50, litt sin halv på venstre. 30 kort 6 höger i kort 6 vänster i 120 höger på lite krön 30 kort full vänster plus över feri 20 kort 6 höger minus i 6 vänster halv lång 50 kort 5 höger minus upp så inne med lite krön 32 höger minus håll in i 6 vänster över krön 40 full höger plus plus på krön 70 smal kort 5 vänster håll in över lite gupp som öppnar håll in i kort 5 höger till sten kort 4 vänster plus kort 5 höger sten kort 4 vänster plus kort 4 höger plus i 4 vänster minus till kort 4 höger 20 kort 6 vänster 30 kort full höger på lite krön 90 full vänster plus över lite krön 100 kort full vänster plus på lite krön 40 kort 6 höger plus 150 6 höger plus över krön 40 6 vänster plus 80 6 vänster över krön 50 kort full vänster plus 50 kort 5 vänster håll in 40 över krön tidig 4 höger över topp 40 över krön tidig 4 höger över topp lång över krön 50 5 vänster som öppnar över krön 30 6 höger till full vänster plus över 2 krön 60 vänster på lite krön 30 kort 6 höger minus håll in till slå vänster på krön i osynlig 4 höger plus till smal 4 vänster plus 100 kort 6 vänster minus håll in 30 5 höger plus i lite krön 50 kort 6 höger minus 36 vänster som öppnar lite håll in i krön 100 lite krön till 5 vänster plus som öppnar halvlång håll in på krön 30 6 höger lång över krön 120 lite krön till 6 vänster plus håll in i krön 100 lite sen smal 5 höger över krön 40 6 vänster 40 lite krön 80 krön 90 mitt på krön 50 kort 6 höger plus på krön 120 kort full vänster plus i krön slow 50 chikan kort 3 vänster i vägdelen 40 extra smal halv 2 höger som öppnar och dyper vinkel plus till kort full vänster i höger på krön 250 halvs vänster över krön 50 smal 5 höger minus 40 osynlig 4 vänster håll in på sprätt 40 5 höger minus 30 höger på slå krön och upp 15 smal vinkel höger minus i vänster på krön i full höger till kort 6 vänster minus 20 kort 5 vänster minus över krön som öppnar 30 och nyper kort 5 minus som öppnar 40 och nyper 3 plus håll in 80 smal 4 höger minus över krön halvlång som nyper lite ut 40 6 höger plus 50 4 vänster minus håll in på krön 70 kort 4 höger i vägdelen 60 höger på krön till kort 5 vänster 30 5 höger halvlång över krön 100 halv höger över krön 40 kort 6 vänster plus över krön 80 5 vänster minus över krön halvlång 20 lite krön till osynlig kort 5 höger minus över krön 60 slå 4 höger plus håll in 20 smal 4 vänster minus minus genom grind 50 kort 6 höger plus i slå halv lång krön 20 3 höger plus som
öppnar en hyperkort 4 plus. Håll in på krön till 4 vänster minus minus som öppnar 30 halv 2 höger. 30 kort 6 vänster plus. Kort 6 vänster plus till kort 6 höger plus. I 5 vänster som öppnar och nyper 5 minus. Håll in till kort 6 höger minus. 40 vänster på krön till kort 6 höger plus. 30 kort 6 vänster. Håll in i kort 5 höger minus. Håll in på krön i full vänster. 65 vänster plus. Över lite gupp halv lång till lite krön. 30 6 höger minus. Håll in 50 kort 6 höger 50. Full vänster plus över lite krön 50. Nyper 6 minus lång över krön. Håll in ut i krön 20. Kort 6 vänster plus 100. Kort 6 höger minus. Break 50. Kort 4 vänster plus. Håll in. I kort i 6 höger minus. 42 vänster plus. Halv lång. Till kort 6 höger plus. 40 kort 6 höger minus över krön och mål till full vänster 120.